är det. Hammarby genom Solheim kan lyfta in den här bollen in mot Israelsson. Och där kommer Hammarbys 1-0. Hammarby gör 1-0 mot AIK i derbyt. Och Karlgren ligger ner, knockad, men målet är väl godkänt. Med 3 minuter kvar utav ordinarie speltid. In med båren, säger Jonas Eriksson, samtidigt som Hammarby gör 1-0. Är det Hammarby-spelaren som, det är Hammarby-spelaren som har ont? Det är Erik Israelsson som ligger helt knockad. Det är Israelsson som har ont ju. Obehagliga scener. Det är Israelsson som har så himla ont efter att Hammarby gör 1-0. Jag tror han är knockad. Jag tror han är helt knockad. Det där var en hemsk situation. När Israelsson... Vi såg att han liksom vibrerade där nere utav smärtorna. När 1-0-målet kommer i den 88:e minuten. Bakir Sioglu rör på sig. Och det är... Plötsligt så har all glädje och eufori i Hammarby försvunnit i obehagliga scener. Nej. Ja, de måste ha halskorsetten där. Det är någonting med nacken där säkert också kopplat till det hela. Ja, Nanne Bergstrand uppe på läktaren. De tycker väl också att de ska... Jag är helt övertygad om att de vill inte ha något avbrott. Nej. På grund av bengaler i... Nej. Det här läget och en avbruten match eller riskera någonting sånt. Nanne Bergstrand är... AIKs läkare också med inne där och hjälper till. Det här är... verkar obehagligt. Jonas, du står närmare händelserna centrum. Vad händer egentligen? Ja, de har varit ute här och bett om stödkrage för Erik Israelsson. Man gör det för att man befarar en nackskada. Det är därför som man sprang ut ganska snabbt och bad om det här. Man tar naturligtvis alla säkerhetsåtgärder som man kan göra så fort man befarar en nackskada. Och därför det avbrott som blir här nu för att se till att Israelsson får den omvårdnad som han behöver här. Det var en rejäl smäll, ja. Verkligen som han fick. Usch. Och det är framförallt Nils-Erik Johansson, va? Som Karlgren är också där, men det är Nils-Erik Johansson hans som... axel, va, tror jag. Ja, som träffar Israelsson när Israelsson ändå lyckas få in den här bollen i mål i den här situationen. Det går nästan inte att prata om målet.